Hallå där alla tipsälskare och välkommen till en ny vecka med Trespekt. Det är jag, Simon Lind och Lukas Ram som är där nere. Hur är läget? Jo, det är bra fan. Ja, det var inte igår. Inte för varken Trespekt-kollarna eller för ja, din del heller. Du har inte varit med på linsen på ett bra tag. Nej. Men nu är det dags och då ska vi ju faktiskt gå igenom 4 matcher och en hel kupong här på stryktipset. Den första, det är ju veckans hetaste match, vilket är Manchester United mot Tottenham i match nummer 1. Det är ju FA-cupen och det är semifinal. Hur går dina tankar där nere? Mina tankar går så här. Tottenham har hemmaplan. På Wembley. För de är ju ganska vana vid att spela på den där planen samtidigt som United inte har varit här en enda gång denna säsongen av. Det var Charity Shield, eller? Mm. Nej, i ligan. Ja, det var ligan, ja. Ja. Så jag tror att den här var en liten fördel. Lite sådär halvkrasslig formen. 1-1. 1-1 sist mot Brighton och det ser inte alls bra ut. Nej, och sen har de förlust sig från helgen mot City också. Ja. Men kanske har man då sparat sig lite till helgen. Det är lite hugget som stucket det där. Mm. Hur lyder tipset här? Jag tror ju att det kommer att bli jävligt tajt. Mm. Så jag kryss 2 har jag. Du tror så pass mycket ändå på Tottenham? Det är hemmaplan. Ja. Jag ser det som en hemmaplan, det är därför. Ja. Ja, jag hade personligen varit supernöjd. Jag har med 1-2 istället, så jag kör en gaffel. Som man brukar säga på topptipparnas filmer. Lite smygreklam där. Varsågod. Då kör vi nästa match som vi ska gå igenom. Och det är ju faktiskt veckans marigaste. Det är match nummer 7. Det är 2 lag som vill nå kvalet i Champions League upp till Premier League. Det är derby mot Middlesbrough. Där är formen lite svajig där. Där också. Intressant. Ja, hos båda två väl. Ja. Ja, alltså jag tänker ju så här att det skiljer 1 poäng mellan lagen just nu, men derby har väl en match mindre spelad. Och hemmaplan. Ja, och de har hemmaplan mot Middlesbrough, så jag har ju spikat den. Du har spikat den? Ja. Så Mauri var den. Ja, det var jävla Mauri. Ja, jag tänker lite så att jag är lite inne på samma veva. Middlesbrough, ja, de är rätt så bortasvaga. Och derby, ja, hemmaplan. Jag tror det spelar in rätt så mycket här. Kan väl bli ett kryss mellan 2 jämna lag. Men som sagt, då kör vi ett kryss. Mm. Veckans spik, det är ju den tredje matchen vi ska gå igenom. Och ja, det var, vi hade väl 3 att välja på, men vi valde till slut match nummer 5, Brentford mot Crystal Palace. Mot QPR är det. Vad säger vi här egentligen? Nej, jag vet inte. Jag har inte så mycket att säga om den faktiskt. Ja, men det är ju en spiket. Det är bara en spiket. Alltså. Ja. Inte för att QPR är dåliga, men det är ju faktiskt så att Brentford är både bättre och lite mer motivation. De vill ju faktiskt också nå kvalet. Och då är det bara seger som räknas. Så att nej. En motivationssätta som många brukar säga. Jajamän. Och då avslutar vi med djupanalysen genom att gå igenom veckans svennematch. Det är match nummer 13. Den enda allsvenska matchen på kupongen. Det är Östersund mot Örebro. Det är match nummer 13. Vad har du för utgångstecken? Nej, jag har ju en etta där, men sen såg jag formen på Östersund, så den lär ju ändras antagligen. Ett kryss kanske man ska ha. Mm. Det är faktiskt det jag har valt. Jag kan inte ta bort krysset, det är ju trots allt ett Holmgren-kryss. Ja, det är ju det. Det är ju match 13. Ja. Men du, ska vi producera, eller rätt sagt lägga ut våra rader här uppe nu i taket här. Så får tittarna kolla på hur vi har tänkt och hur vi har tippat. Hur många rader har du lagt?
64 rader. Ja, men det är ju perfekt ju. För att jag har lagt en halv gradering mer. Så det är en 128. Så där har ni båda delarna. Så ses vi nästa vecka. Du, ha det gott, Lukas. Ja, detsamma, detsamma. Ha det gott, Tita. Lycka till och trevlig helg. Och nu går vi ut och badar och solar. För det är ju riktigt varmt i Malmö. Hej, hej, hej!